lite minkar och sådär bara. Alltså. Sån grej, vet du. Ja, visst. Runka upp sig på pallen. Åh, oh, här. Här. The big banana. Maggoten. Ja. Lillplötten. Ja, det är bara skinn. Ja. Dödskinne. Ja. Tjena, fjälle. A.K.A. Dominator. The Machine, för fan. Nisse. Nisse Åkerfjälle. Nisse Fjäll Foreskin. Spinka äckel. Och här har vi the crib. Här vi lever. Där är min säng. It's my sleeping säng. Storbils-tv. Jajamän. Det är storkök. Här är allt just sånt görs. Åh, nu vart det svart. Jaha, här ska vi se. Ja, här är sovrummet då. Det är här allting händer. Det är här vi gör det. Det är det stort själv då, om vi sover eller då. Om vi har andra hus för oss. Ja, stäng dörren. Jajamän. Mr. Kristoff! Where are you? Kom hit, din jävla redneck. Pissa, pissa. Ja, piss eller kris och kiss.